Om man får in en bullerärende, där det är någon som klagar på buller. Vad och hur ska den här klaganden då dokumentera? Och även hur länge behöver de dokumentera det? Jag tänker så här spontant, som akustiker, om jag skulle få ett sånt här störningsärende. Då skulle jag vara väldigt intresserad av att veta. En, en loggbok, dagbok, där man har noterat datum, klockslag, varaktighet på störningen och även en kort beskrivning av, av ljudet. Va? Vad är det för typ av ljud? Det är väl det första. Men sen är det också där, alltså hur, hur länge ska man... Hur många veckor och vilka frågor ska man ja, tänka sig när man håller på med det här? Alltså jag funderar på, vi gjorde ett forskningsprojekt när vi tittade på bullerstörningar från, ja, i bostäder, från alla möjliga typer av ljud. Och då, då, vänt, då skickade vi ut enkäter och lät i nyproducerade bostäder efter inflyttning så att de, de som flyttade in där fick bo där i sex månader. Och verkligen lyssna in sig på sin bostad för sådana här typer av ljud. Nu, nu var ju det en viktig skillnad där att det här var ju dock inte givet att det var någon bullerstörningar utan det var ju som ett, Det var ju ett test av all, alla boende oavsett om de var störda eller ej men vi tänkte alltså med sex månader då, då har vi en, en säker tidshorisont att titta på att här i har vi garanterat fångat upp eventuella störningar om de finns. Och det här blir ju som unikt från fall till fall då. Det är klart att så har, har du en bullerstörning som förekommer... en gång om dagen eller, eller om den är 50 gånger om dagen. Om den är 50 gånger om dagen så kanske man inte måste logga den i sex månader för att kunna göra ett säkert uttalande om den. Utan då kan det ju räcka med betydligt kortare tid än så. Medan om det är mer sporadiskt så, så behöver man ju dokumentera det över lite längre tid. Och sen... Ett, ett case som jag hade som var svårt, med det var så här, helt, helt slumpmässiga bullerförekomster och vi svårt att hitta något mönster. Så Då löste vi det så att den som klagade fick låna en bullermätare och själv trycka igång mätningarna när ljudet förekom. För då kunde vi helt säkert fånga upp det på ett sånt sätt att de kände sig trygga också. Att de vet att vi tittar på rätt saker. För det är alltid det där som är så svårt, när man, om man, även om man sätter upp en, en långtidsmätare. Så när man sen ska titta på det där och utvärdera, man ser en, en kurva med massa spikar så här över dagar eller till och med veckor. Att kunna vara säker på vilka av de här ljudimpulserna, ljudhändelserna ska, ska vi utvärdera och inte. Och där kan ju inspelningar vara till viss hjälp, men man måste ju även ha då stöd av en sån där loggbok. Och det är kanske inte alltid man vill låna ut dyr utrustning heller till, till vem som helst. Men, men om, om det är en framkomlig väg så känns ju det som en ganska trygg sätt att vara säker på att man får in bra information också. Och så sen får man ju inte glömma heller en sån här gång om man nu ska dokumentera bullerstörningar att man behöver ju både en, en, då, en mätning på när det dåliga ljudet är, förekommer men även en bra mätning. Hur låter det när det är inte störning då? Så att vi verkligen kan titta på det sen när vi utvärderar det här akustiskt. Alltså ett AB-test och kollar och verkligen ljudkurvorna mot varann. Så alltså Är det verkligen en markant försämring när den här störningen förekommer? Eller, eller kan man inte hitta någonting? För jag har varit med om fall själv personligen när, när vi gjorde en sån jämförelse. Alltså att titta bra mot, den, mot det dåliga fallet och vi kunde inte hitta någon skillnad. Och så sen en annan grej också som är viktigt där. Alltså att man, man tar inte bara en mätning som är dålig och en mätning som är bra. Utan tar gärna kanske tre tillfällen eller fem tillfällen när det är dåligt. Och jämför med fem tillfällen när det är bra. för Då får man ju då får man ju riktigt lite statistik på, på sina mätvärden också. Så någon... Någon one size fits all på det där som sagt. Det, det går ju inte att säga ut, eftersom att... Störningen kan variera i för, hur ofta den förekommer så otroligt mycket. Och förekommer den grymt ofta så behöver man ju logga kortare tid. Och, och förekommer den mer sällan så måste man givetvis kanske titta på det över en större tidshorisont. Men också just det här med do, loggbok, dagbok, alltså datum, klockslag, var, varaktighet och en beskrivning av, av ljudet. Det, det vore en, en, en bra hjälp. Ja, det var mina tankar kring det. Hoppas det hjälper lite grann.